Om du var lynrask. Jag var rask trött. Oj, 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 oj. Hade fart, han... likväl. Oj, försiktig. Bara håll, bara stå, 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 stå. Nej, nej, nej! Oj, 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 det är fantastiskt gjort. Ja. Men Vegard Forren är lite halt. Det är prisken, ja. Fett. Har du sett? Ni skönjer ju att han spelar idag och inte han stakan som håller på banan. Jag har inte så mycket att se. Vi... Och vi skårer två. Ja. Men det är ju klass över det han gör där, då. Ja, det är det. Men det gick fort för Forren där, gitt. Han startar på egen halvdel. Hovland är... Åh, oh, du store! Hovland! I all verden! Alltså den... Hovland går av! Jag måste säga att avslutningen är ja, topp, toppklass. Ja, ja, ja. Kanon i motsatt kryss. Ja, ja. Ja, den hade inte... Men den annan försvarsjobben till Hovland där. Ja, eländig försvarsspel. Det är en deilig avslutning, ass. Det är ju fantastiskt. Jag ser här, det är två mot en, det är bara att pressa ut. Och omringen. Det är grusomt, alltså. Det är helt förfärligt försvarsspel. Du måste få lov att säga det. Ja, det är dåligt. Forren klarar ju att stoppa den först, så måste du bara omringa den. Ja, men Hovland går ju bort och tacklar Forren omtrent, då. Men alltså, vi, alltså, det är en fantastisk satt. Ja, det är klassiskoring. Vi måste skåra oavsett, så det är ja, sådana kämpeändringar, men nu måste vi skåra två, då.